Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag öppnar vi den billigaste adventskalendern ifrån Lykos kalendrar, som är liksom, ja men de här de har släppt några år nu. Och den här är, it's kind of pricey this year. Den är värd 6200 kronor eller strax där runt. Och den kostar 1399, så det är by far en billig kalender ändå. Jag vet att det är otroligt mycket pengar, men det är en billig kalender. Och jag har fått deras fotoex att kunna öppna för er så himla tidigt. Och jag älskar Lykos adventskalender, de brukar vara så himla bra. Och jag är så taggad på mängden adventskalender de har idag. Och de är så fina i år! Och jag hoppas att ni är redo för att öppna den här tillsammans med mig. Först och främst vill jag säga hej, välkommen hit. Jag tävlar ut en sån här kalender som jag står för själv i mitt kommentarsfält, tänkte jag säga, men i min beskrivning och i kommentarsfältet. Sedan kommer jag också tävla ut en sån här tillsammans med Lyko efter lansering på min Instagram, så ni vill inte missa att följa mig där. Men oavsett så hoppas jag att ni trycker på prenumerationsknappen, hänger med här, vi kommer öppna 120 adventskalendrar i år. It's going to be a bumpy ride for sure. Och resten av året så gör jag jättemycket annan rolig skönhetscontent som ni förhoppningsvis kommer att gilla. Jag slänger också in det occasional resevlogg och vlogg för vårt liv, och det är så roligt om jag får säga så myself. Men idag ska vi fokusera på den här, 1399 kronor. Den är Barbie-rosa och det är allt jag har att säga om det. Nu lägger vi ner den här, för den här öppnar man nämligen så här. Vad gillar ni förresten min tomte här bakom? Har ni sett honom i år? Är han inte gullig? Ja, låt oss. Jag fäller bort locket. Det är också en liten instruktionsbok, tänkte jag säga. En liten, ja men sån här informationsgrej som också fanns då i förra jag öppnade, och det är deras Unlock Your Inner Spoiled Brat. Och det står helt enkelt hur mycket vi förtjänar fina saker. Och tro mig, det gör vi. Och Lykos adventskalender har ju det här konceptet, ni vet, med en liten påse. Och jag har ju fått fotoexen utav Lyko för att kunna visa er. Det betyder att de här lådorna, eller de här ligger väldigt mycket huller om buller. Och ni brukar då bli tokiga med mig. För att jag är så långsam. Här är nummer två. Och jag såg vad det var i den. Det här är det farliga med att gräva runt då. Här är fyran sen. Och femman, den var, okej, förlåt. Asså, förstår ni, det är som julafton varje dag i mitt hem från och med nu. 4, 23, 8 är långt här inåt helvete. 16, 3, den ska vi också ha snart. Nej, nu såg jag en till. Jag öppnade precis, den finns här på min YouTube-kanal, är den som de kommer sälja exklusivt i Europa och inte i Sverige, till andra länder som Norge, Danmark och så vidare. Och jag gissar att den här är ganska lik, men jag ska, I'm gonna be acting all kinds of shocked. Jag ska inte säga någonting om den, om ni inte vill se spoilers på den. Men den videon finns, och den går alltså inte att köpa i Sverige. Den här går att köpa i Sverige. Här är lucka nummer ett i Miforia. Alltså jag älskar färgvalet. Snälla, jag har rosa naglar. Den här fick jag i någonting annat nyligen. Jo, jag öppnade ju Lyko Lovables, deras senaste box, i samarbete med Lyko på min kanal här häromdagen. Och den här är med, och jag har redan testat den här typ bara en, nej, två gånger. Och jag gillar den verkligen. Det här är från märket Davro, som är ett, jag vet inte om man säger så, det är ett hårvårdsmärke. Och det här är deras Leave In Mask. Och den var supertrevlig. Jag liksom, man, vad ska man säga, det funkar typ som en, alltså jag använde den som ett linbalsam typ två, de här två duscharna sen jag spelade in den videon. Och supertrevlig, jag gillar verkligen The Bro, det är ett australiensiskt märke som är lite nytt för mig, och den här förpackningen var ljuvlig. Jag har den då stående i mitt badrumsskåp, och den står så jävla bra för den är bred och den är snygg, och I really like it. Det här är en full storlek. 150 ml, stor chans att jag håller den faktiskt, för jag har verkligen tyckt om den. Tvåan hade vi här uppe någonstans, eller? Trean har vi i alla fall här. Nej, nu har jag redan slarvat bort tvåan, hörni. Oj, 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 it's going to be a very bumpy ride. Två. Okej, i lucka nummer två har vi... ifrån X-Lash så har vi X-Lash Eyelash Serum. Och det här är 1 ml. Och... det är alltså inte riktigt full storlek. Jag tror att de säljer den här storleken också, i alla fall i deras kit tror jag, eller har gjort förut. Och det här är alltså det världsberömda fransserumet som alla älskar. Och jag tycker jättebra
om X-Lash som märke. Jag älskar deras hudvård och så. Tyvärr så funkar inte franserumet på mig. Allt kan inte funka för alla. Jag blir väldigt röd och irriterad längs med fransraden. Jag ska bara luta mig fram lite. Är jag verkligen i fokus? Jag tror det. Nej men den här är så himla trevlig. Eller alltså det är många som älskar den. Jag kan inte använda den men jag älskar X-Lash som märke. Och deras hudvård är typ något av det bästa som jag har testat. Så här, alltså ett helt nytt märke du vet. Jag har aldrig testat något från ett märke innan. Så är det något, alltså för det är ganska nytt för mig. Jag köpte lite, de hade någon rea innan sommaren. Jag har fått något, du vet, liten produkt i någon kalender och något lite så. Men jag testade liksom lite mer när jag köpte på deras hudvårdsrea i våras. Och ja, men jag är imponerad över X-Lash som märker generellt. Och eyelash serumet är det många som älskar. So I like that for you. I lucka nummer 3 har vi något från Makeup Store. Om jag inte känner igen deras logga genom betong så har jag gjort något fel. Jag har alltså varit butikschef på en Makeup Store och älskar Makeup Store som ett märke. Och Makeup Store ägs ju numera utav Lyko. Det här är deras blush i apricot. Och om ni har missat det också så har Makeup Store en egen adventskalender i år. Jag har redan öppnat den i år på kanalen. Och det är den första jag öppnade i år. Och den var jävligt bra kan jag säga. Den vill ni kika in på när den släpps kan jag säga. Apricot blush, det är en väldigt varm, ganska, inte neutral för den är varm. Den är varm men nedtonad och är en otroligt fin blush om man liksom vill ha blush men inte ha blush. Förstår ni vad jag menar? Och jag älskar förpackningarna på de här minirosen. De är så snidiga. Jag älskar Makeup Store. I lucka nummer 4 så har vi ifrån Babour. Och jag säger samma sak som jag sa i en annan video när jag pratade om den här sist. Det här är en favorit hos tanterna. Och jag säger det med all kärlek jag kan i hela världen. Det här är HSR Lifting Anti Wrinkle Cream. Och det här är en 15 ml, så inte riktigt en fullstorlek. Men en bra storlek nonetheless. Jag skulle säga att det är en travel size och inte en ett sample liksom. Babour är otroligt populärt, jag har hört bra om den här. Jag, ett, bryr mig inte om jag blir rynkig. It is what it is. Och två, jag har ingen nummer 2, I don't care. Men kul, säkert jättemånga tror jag som gillar det. Babour är väldigt omtyckt som ett märke, så det är lugnt. Lugnt, det tror jag ni kommer tycka om. I lucka nummer 5. Åh, okej. Det här är från Kolai, som är Bagges märke. Är det Laila Bagges märke? Jag lär mig aldrig. Det här är i alla fall Kolai, det är Dry Shampoo Styling Dust i fullstorlek. Jag får faktiskt ganska regelbundet, i alla fall några gånger i månaden, frågor om jag kan testa Kolai. Jag vet inte om det är ett märke som jag har varit assugen på att testa. Med det sagt så är jag all about dry shampoos. Jag älskar torrschampon och hatar att tvätta håret. Så kanske jag kan testa det här. Det luktar gott, tror jag. Fullstorlek, torrschampo. Vem tackar ärligt talat nej? Ja, det skulle ju vara något annat hår på huvudet då. Lucka nummer 7. Oh. Det är en pensel tror jag. Det är det. Det är deras blush brush. Alltså Lykos egna blush brush. Jag ska se om jag kan visa er. Och det är ju perfekt när ni precis har fått apricotten nu. Zing. Det är alltså en snedställd, ganska fluffig pensel. Och jag säger som jag har pratat om när jag har pratat om Lykos andra penslar. Lykos penslar är bra. De är faktiskt riktigt bra. Jag gillar hur de håller i tvätt. De är lätta att rengöra. De är sköna på ansiktet. De passar bra med de flesta produkterna. Men det här är inte, de är inte utmärkta. Det är inte de bästa penslarna på marknaden. De är bra men de är inte de bästa. Och jag tycker att de är snäppet för dyra för vad det är. De är fortfarande väldigt väldigt billiga och det är bra. Speciellt så har de ofta typ så här, eller inte ofta men lite då och då 20% på allt från By Lyko som är då Lykos liksom egna märke. Och då kan man köpa kitten för jättebilligt och det har jag köpt till flera stycken vänner och familj och du vet så här syskonbarn, ja men du vet typ så. Och de är trevliga. Så kul med blush brushet också som kommer passa jättebra till makeup for trudeluttan. Sex är vi på. Där är 8, 9 kan vi lägga upp då. 24, 13, 8 ska vi ha strax också då. Åh, här är något jättestort, 21, oj det här var 7. I lucka nummer 7 så har vi fått från Starskin. Det här är Starskins Dream Kiss Plumping och Hydrating Lip Mask. Och
I don't wanna spoil the other one, men vi hade kunnat få en eller två till såna här. Jag tycker det är lite tråkigt att få en sån här. Alltså jag fattar ändå, men jag tycker det är lite tråkigt. Med det sagt så tycker jag väldigt mycket om Starskin. Jag har inte testat de här läppmaskerna dock. Jag tror att de här kanske är lite nyare. Men jag har testat många ögonmasker och ansiktsmasker och sånt, och jag tycker de är nice. So I really like that. Boom, jag måste lägga dem på rätt håll så jag vet vilket nummer jag är på. 8, en enkel 8. Vi ska se här. Oh, den här pratade jag om i något annat kontext här nu nyligen, om Water Clouds. Water Clouds är ju då ett hårmärke, och det här är deras Relieve Scalp Treatment. För er som hänger här året runt och vet liksom lite mer om mig, vet att jag har inte så trevlig hårbotten. Vet, jag är ett eksembarn, jag är extremt torr över hela ansiktet och hela kroppen och håret och skalpen, och det kliar. Och den här serien som heter, alltså deras skalp eller Relieve-serien, är svinbra. Och just det här är treatmenten. Det är typ som en, ni hör det tror jag, det är liksom lite vattnigt här i, man säger, man liksom öppnar den här och trycker i. Och hela den här serien, det finns shampoo, balsam och så vidare, är supertrevlig. Jag tycker om den här jättemycket. Det här är ett jättebra, lite billigare alternativ för dig som har skalpproblem. Och de är också gjorda i Sverige, which I really like. Och Water Clouds is nice, väldigt snygg aesthetic också. Det är mycket swinglish idag, hörni. I am international a bay. Det blir så här när jag är trött, järntrådarna bara, ni vet, kaos. Lucka nummer 9. Åh, älsklingar. Jag började ändå oroa mig. Nu är vi ändå på kanske typ adventskalender 5 i år. Och bara, vad är mina Dermazootic någonstans? Här är de. Dermazootic är alltid med i ganska många adventskalendrar. Oj, den här lampan är väldigt sned. I'm sorry om ni inte såg någonting alls, men Dermazootic är en av mina absoluta favoritmärken. De gör enormt bra produkter. De är alltid med i en del adventskalendrar, i såna här reseförpackningar typ. Och det här är deras Advanced Cleanser, som är en väldigt återfuktande och nästan lite oljig, eller inte oljig men nästan lite fet foaming cleanser. Den är så trevlig. Och jag älskar Dermazootic. Good for us. Good for us. 14. 16 är lite för långt på. 13 har vi också här. 11. Nej, det ska vi strax ta. 12. Men vad fan är 10 då? Lord. Inte 10 vi letar efter. Har jag öppnat 10 eller? Där. Tålamodet. Så här kort. Man måste aga folk, men man får aga adventskalendrar. Lucka nummer 10. Ifrån Sansi Beauty, som vi fått deras mascara, volume och curl. Och ja, det var som jag trodde. Alltså den här lilla mascaran. Alltså den här lilla bebismascaran. Jag ska bara få upp den i den här stora kartongen. Why? Why? There's no point. Släng lite, nu vet jag, en tejpbit här och så släng den här i varukorgen. Det här är ett nytt märke för mig som heter Sansi Beauty i alla fall. Som jag tror att jag har sett i något sammanhang. Det är någon av mina typ favoritinfluencers, kändisar, whatever, som använder det här märket mycket. Jag tror också att det kanske är ett danskt företag. Det är också veganskt, color black. Det är inget, det är helt parfymfritt och har också en del återfuktande ingredienser, alltså som är bra för fransarna och så. Vitamin E, sunflower oil, almond oil, castor oil, massa annat. Och den har också typ en pentapeptid. Jag tror att det är någonting som får fransarna att bli starkare. Jag vet inte, men en mascara. Och ärligt talat, vem tycker inte att en mascara är kul då? Alla tycker att en mascara är kul. Du tycker att det är kul, jag tycker att det är kul, Fredrik tycker att det är kul, Harald tycker att det är kul, Julgran tycker att det är kul. Min tomte tycker att det är kul. Ärligt talat, alltså. Om man nu hade kunnat prata, nu gullig. Jag använde någon som fönsterstopp förra året så att inte fönstret skulle blåsa igen, så han är lite fuktskadad. Eller så alltså, på baksidan är han lite ful, men han syns inte. Lucka nummer 11. Hur många gånger per kalendersäsong ska jag prata om hur mycket jag inte tycker om Maria Åkerberg? Det här är papaya peelingen. Det är en fantastisk produkt.
Men jag är inte superbig fan av Maria Åkerberg på grund av att de håller på med sina konstig propaganda helt. De som säger, de ljuger rakt om massa om solskydd och så här, du vet, vad som är farligt och vad som är vetenskapligt bevisat och hit och dit, du vet. Jag tycker mycket skitsnack. Och en del kanske, det kanske finns någon typ av grain of salt sanning i det hela. Men överlag så är det bara massa skitsnack och jag orkar inte vad det åker med. Men det är sagt, så är jag på pilingen Fabulous. Okej, okay. Då säger du så. Stolv. Älskar rosa. Åh, jag älskar Ida Varg. Det här är Ida Varg Beauty, deras Radiant Glow Peekaboo Eye Cream. Jag gillade Ida Varg Beautys hudvård helt ok. De fick väldigt mycket skit ett tag, ni vet, för parfymeringen och sånt där. Och jag tycker, du vet, att shit, chilla mannen. Det är så, det är, parfym i hudvård och sånt är inte gift. Är du känslig? Ja men skippa det då. Parfym i hudvård och sånt är inte gift. Jag förstår att många, du vet, vill skydda sina hudbarriärer och bla, så. Jag är helt med. Med det sagt så tycker jag att Ida Varg fick lite onödigt mycket skit. Det här är en ganska trevlig ögonkräm. Det här är Peekaboo Eye Cream. Den har glycerin, cheasmör, en ganska rik ögonkräm. Jag gillade den helt okej mycket. Jag har en video när Ida Varg släppte hudvård och jag tyckte generellt att produkterna i sig är rätt bra. Absolut inte dålig, en del saker är bättre än andra. Ögonkrämen är en av de bättre. Så det var jättekul att vi fick. Och den är full storlek. Och jag ser alltid fram emot vad Ida Varg ska släppa härnäst. De har så mycket bra produkter i sortimentet och jag tror bara att det kommer bli ännu bättre över tid. If I'm gonna be totally honest. 13, jag vet vad det är, 13 också. En del produkter jag bara känner det här i själen. Det här är från Antonio Axu och det är deras Anti-Frizz Repair Cream. Det är typ som en ett living balsam som ska ge återfukta huden, mjukgöra, ge antifrizz, svintrevligt. Svenskt märke, görs av Svenska Krämfabriken som jag har enorm trust in. I really like it. It's super nice. Och det är en jättehärlig produkt som jag tror jättemånga kommer tycka om. 14. 14. Oh, Catrice har vi fått. Otippat. Eller nej, kanske inte. Catrice är ju en av mina favoritmärken typ. Jag älskar Catrice, de är otroligt prisvärda och otroligt bra. Och de har så mycket bra i sitt sortiment. Jag är ledsen, jag vet inte var muggen är ifrån. Ja, den har en Baby Yoda aka Grogu på sig. Jag har fått den i present, I'm sorry. Det är en har saftar i. Det är fun light om ni undrar. Mango baby jack är det också. Den är jättegod. Älskar Catrice och det här är deras brow fix soap brows. Personligen så gillar jag att vax mer än ett brow soap. Det är vax som jag på mig nu nästan alltid ifrån brow game som är mitt favorit. Finns såklart på Lyko. Superkul med Catrice. Älskar också brunprodukter och det är väldigt universellt liksom. Och jag älskar Catrice. Låt mig se, jag är så avsjuk. Det finns så mycket jag behöver. Jag svär alltså, klockan är mitt i natten nu. Klockan är typ 4 på natten känns det som. Nej, det är nog inte så sent. Så det är därför det är flummerklock. 15, lucka nummer 15. Nu säger jag inte. Vilken spindel! Åh gud, det var en jättestor spindel. Vi har så mycket spindlar i det här huset. Och det där var en så fucking stor spindel. Okej, jag ska lämna i det där i videon. For your pleasure, men holy fuck, jag håller på att dö. Okej, jag är typ inte så rädd för spindlar, jag bara... den var skitstor, okej. Det här blev distraherad av den här. Det här är världens... utan tvekan bästa balmrengöring, alltså oljerengöring för att ta bort smink. Det här är från märket Vanilla Co. Och vi har fått en, okej, inte riktigt en fullstorlek, det är en fullstorlek, men jag brukar köpa de större storlekarna. Är det här 50 ml eller? Gud, jag måste titta efter den där jävla spindeln nu, Lord of Mercy, ingen aning om vad han är. Men det här, vet inte hur stor den här är.
Men jag blir så glad att den här är med, för att, jo, 50 ml är det här. Jag är så glad att den här är med, för det betyder att det är så många som kommer att hitta den här och bli förälskade och för alltid köpa den här. Det är ett av mina mest använda oljerengöringar genom tiderna. Jag testade för första gången, alltså vi måste vara på typ år 7 nu, och jag har gått igenom oändligt mycket. Sen hade jag en liten paus av de här, för att jag behövde alltid beställa dem från Korea eller någon annan asiatisk liksom sida. Det var så svårt att få det. Så testade en massa annat, jag hittade en massa annat, men de kom till Sverige permanent, framförallt katoliker då, för typ kanske ett år sedan eller så. Och efter det så är vi allihopa frälsta igen, och jag har slutat aldrig vara frälst, men det här är verkligen en helt fantastisk oljerengöring. Om ni inte köper kalendern så borde ni köpa den. Okej. Undrar hur många spindlar det bor den här granen bakom mig. Gud, nu kan jag, allt kan jag tänka på nu är spindlar. Åh, gud! Vanilla Co. Lucka nummer 15. I got you, boo. Nu ska vi se. 16 och 17 har vi där. 16. Åh, det är en typ av något slag. Handkräm, tror jag. Åh. Åh. Det är det inte. Åh, jävlar! Det här är från Woods Copenhagen, som är ett danskt märke som jag inte har testat. Det här är deras Intense Hyaluronic Mask. Den är vegansk, gjord och tillverkad, eller framtagen och tillverkad i Danmark. Luktar väldigt mycket eteriska oljor, behöver inte vara en big deal, kan vara en big deal. Natural Sea, Buckthorn Oil och Chironic Acid. Oh my god. I am keeping that. Gud, jag försöker att spara så himla lite på de här kalendrarna, för jag öppnar så många. Men det är ju så svårt, speciellt när kalendrarna är så här bra, hörni. 17. 21, 20. Jo. Åh, ifrån Butter London så har vi fått en mini utav deras Stroke Wow Volumizing Mascara. Har testat den, tycker om den, älskar den inte, men det är absolut en stabil bra mascara. Och jättekul att vi får i kalendern. I like that. 18. En etta och en åtta. Inte en enkel åtta, en etta och en åtta. Wow, det känns som att det kryper på mig. Det här är från Sebastian, som har, ni vet, den här Dark Oil, ni vet, en hårolja som är så populär. Det här är från den serien, och det här är deras Lightweight Mask. Och den luktar absolut ljuvlig. Har inte testat den här, absolut sugen. Jag har testat något ifrån märket mer, jag vet inte riktigt vad, så här på rak arm. Oljan vet jag, en mist av något slag. Vad kan det ha varit? Hur som helst, taggad. Kul med hårmasker. Vi har ju fått. Hejdå. Tappade den där. Jag la den där så länge bara. Så ska vi se. Ja, det blir nog bra. Okej, 19, 20, 21, 22. Är det 25? Nej. Nej, 24. Herregud, jag fick nästan en hjärtattack. I lucka nummer 19. Åh, från Dr. Ankerstjärna, så har vi fått en Superfood Multipurpose Vitamin Face Gel. Och den här har ni ju sett förut om, vi har, om du har varit med tidigare år och öppnat adventskalendrar. Det här är alltså en ett väldigt dyrt doktormärke, kan man säga. Och det här är deras, det är norskt, tror jag. Och det här är alltså deras Face Gel. Alltså, det här är alltså deras Face Gel, som alltså är, ja, en ansiktskräm, kan man väl säga. Otroligt dyrt. Och otroligt omtyckt, kan jag säga. Jag vet att det är många, när vi har diskuterat det här tidigare, och du vet, är det värt prislappen och så vidare. Det är det kanske inte. Det får ni avgöra själva. Men det är många som har tyckt om dem i alla fall. Trots att det är väldigt, väldigt dyrt. 20. Jag vill ha lite mer smink om jag hade fått önska, ja. 20. Och så kommer en sminkprodukt. Det här är Boskloss ifrån Lyko, och det är i färgen Birthday Suit. Och det här är ett jättefint läppglans. De här är jättefina allihopa, för övrigt Bosklossen. Jag har en sorts video med alla färgerna på min Instagram sen kanske ett halvår tillbaka, så man kanske får scrolla lite, men den är där om man vill se. Och det här är en genomskinlig färg som har lågt pigment, men som är väldigt varmt och härligt. Så om du har varma pigment i din hud så kommer du älska den här, för den verkligen bara får allting bara poppa och se extra sexy. Full size lip gloss by Lyko. I love that for us. 21, det är något stort. Den är ganska mjuk, men den är stor och tung och rund.
från, okej, det här är från märket Hjärtligt, som är ett svenskt salongsmärke. Och det är alltså ett, ja men det står, Hjärtligt hårinpackning berikad med blåbär och ekologisk rapsolja, passar till hår i behov av extra omsorg. Mild och krämig återfuktande formula som balanserar hur hår och hårbotten efter en något glansigt och silkesmjukt helt utan silikoner. Och det här ska vara typ ett så här, alltså för grön, alltså det är med gröna, de är, alltså det kallas grön salong, jag vet inte riktigt hur man ska förklara det, men det är liksom, jag vill inte använda ordet giftigt, det är det värsta jag vet. Men det är så här ekologiskt, väldigt, väldigt medveten hårvård kan man väl säga, det tycker jag verkligen att man kan säga. Och det är superkul och ganska bra tror jag, jag har testat några grejer som jag faktiskt har gillat. So I like that for us. Kul med hårinpackning också tycker jag. Fick vi fått ganska mycket hår i den här kalendern måste jag ändå säga. 22, där har vi ifrån Exuvians, so fancy. Det här är 30 ml, så det är inte en fullstorlek men ändå riktigt bra travel size. Det här är Exuvians Detox Mud Mask och det är alltså deras oljemask. Den är extremt populär. Jag är inte ett big fan utav mud masks, alltså lermasker, för att jag är alldeles för torr för det. Med det sagt så är den här otroligt populär. Jag tror att jag kanske behåller den till Fredrik för han älskar en bra lermask, men han är också 1000 miljarder % oljigare än vad jag är. 23, näst sista. Också en till hårprodukten då, mycket hår den här. Det här är 11 Australia Miracle Hair Treatment. Och det här är alltså en som, alltså det här är en sån här superprodukt, den gör 11 saker liksom, en är ens redo. Ger shine, smoothness, softness, kontrollerar frizz och flyaways. Återfuktar, stärker trasigt hår, ser till att du inte får split ends, detanglar håret, gör att det är lättare att ta hand om, skyddar mot värmeverktyg, ger en naturlig body, reparerar torrt hår, skyddar håret mot UVA och UVB och ser till att du inte får klorin och solskador på håret. Och det låter ju fucking nice. Jag gillar Eleven. De gör mycket bra produkter. Har testat kanske en stor handfull, 5-6 stycken kanske. Och it's nice. I like that for us. Mycket hår i den här kalendern som sagt. Det tror jag att många kommer tycka om, men jag vet inte. Ni får säga vad ni tycker här nedanför givetvis. Och i sista luckan så är det i alla fall någonting tungt. Ni vet reglerna, sen gammalt. Jag älskar när den bästa luckan kommer sist. Vi ska se. Då kan ni köpa den här kalendern om ni gillar två andra produkter i den här kalendern. Och det gör ni, för vi har Vanilla Coat till exempel. Och du vet typ... Jag ska inte hålla er. Jag ska bara få ut den här jävla lådan. Enough said. Jag har ingenting mer att säga. Det här är från Hello Mental, som är ett svenskt CBD-märke. Och vi har fått deras fullstorlek i 75 ml, The Dream Mask. Det här är det sjukaste jag har sett. Den här är för övrigt svindyr och värd varenda liten hårt ihoptjänade krona. Den här är så bra, den är lugnande, återfuktande, plumpande, passar oljehud, passar torr hud. Det är en dröm för huden. Och vi har fått en fullstorlek, den här kostar typ 1000 spänn och kalendern kostar 1399, så gillar du två andra saker så är allt annat gratis. Eller ni förstår vad jag menar. Det här är så fucking kul, jag vet att ni är så många som vill testa Mantel, så ni kommer vara så många som blir lika glada som jag. Jag älskar Mantel, alltså älskar, min hud älskar, jag älskar, vi alla älskar och det gör mig så himla glad. Och med det sagt så har vi öppnat Miforia adventskalender för 13,99 på Lyko. Som vanligt, jag kommer länka kalendern här nedanför när den finns att köpa. Kommer jättegärna ihåg att gå via mina reklamlänkar när du väl handlar, det betyder jättemycket för mig. Det gör att jag också får en provision och på något sätt kan få tillbaka lite av de pengarna som jag spenderar på kalendrar under den här säsongen. Trots att jag fått den här gratis av Lyko vill jag säga. Jag har också då som sagt köpt en
att tävla ut till er. Och Nyko kommer också tävla ut en av de här tillsammans med mig på min Instagram när de har gått till försäljning. Så att jag hoppas att ni följer mig på Instagram för att inte missa uppdateringar, rolig content såklart, men också otroligt mycket adventskalender-tävlingar. Tack för att ni är här, jag älskar den här kalendern ändå. Mycket hår, du måste gilla hårprodukter. Annars tycker jag att det är en jättebra mix. Hade jag fått välja så hade jag också valt kanske någon mer sminkprodukt. Jag kanske hade bytt ut en eller två av hårvårdsprodukterna och lagt in smink slash, jag vet inte, typ lite kropp kanske. Vi har liksom inga body lotion, skrubbor och så vidare. Jag hade gärna tagit det, men det är ärligt talat, it's a moot point så att säga. Ni som vet, ni vet, Joey, poop. Och jag tycker den är svinbra och så himla fin. Lyko imponerar igen. Tack för att du kikade, så ses vi igen snart.